Hem till Paper Mario. Får jag säga att så hittade jag de sista Yoshi-banan. Och ja, kom till vulkanen här. Och i detta avsnitt så ska vi dra in i vulkanen. Och ja, göra nästa tempel då, eller så här. Ska save här inne då. Det är ju alltid bra. Men det är ju tråkigt om man skulle råka dö eller någonting. Men det gör jag aldrig såklart. Men ja, yeah, vi kan byta sån här också till sushi. Bara för att. Hon är ju vår nya partner nu liksom. Kan vi hoppa upp här för trappan kanske? Väldigt hög trappa om man säger så. Vi drar in hit. Oj, oj, oj. Är det ens en vulkan förresten? Jag vet inte. Jag trodde att det skulle vara det, men... Eller vad är det här? Vänta, vänta, va? Två olika ställen vi kan gå till. Åh, här är någonting. You got the Happy Heart Badge. Restores HP automatically during battle at a slow rate. Okej, jag kan också kolla lite badges också förresten. För jag har 3 BP kvar. Och jag ska ta bort multibounce. För den skiter jag i. Och så ska vi väl köra... Vi kör på någon... Vänta, vad är det här? Okej. Happy Heart var den vi fick, precis. Den kanske är bra att ha. Vi kör på den. Eller ska vi köra... Jaha, vi har sådana också. Ja, just det. De här behöver vi väldigt mycket kvar. Eller väldigt mycket till ju. Så de kan vi nog inte använda riktigt. Men... Okej, den är också ganska bra. Nej, men vi kör nog på Happy Heart. Nej, vi kör på Heart HP Bonus. Och... vi kan köra en till grej. Så vi kör. Jag vet inte. Alltså jag vet inte. Vi har massa olika grejer här, men... Vad är det här? Shrink Stomp. Eller... Vi kan köra Quake Hammer. Skitsamma, jag vet inte. Okej, då drar vi in hit. Här. Jag har väldigt lite HP just nu, men... hoppas att vi får en refill snart här, kanske. Det vore gött. Lite refills. Okej. Vi tar oss upp här nu, alltså. Oj, oj, vad är det här för snubbe? Oh! Welcome! Sorry, I'm so surprised, but I can't remember the last time someone came up here. It's sure been a while. What? Oh yes, affirmative. I'm the master of this island. Call sign, Rayful Raven. If you have any problems at all, just let me know, okay? Go ahead, I'll with it. Okay, ja, vi har lite problem här. Oh, you're Mario. I see that. Roger that. you can't find a way to reach the volcano, isn't that it? Yeah, that's a problem. Not for me, though. I'll help. To be honest with you, I knew you'd ask something like that. I got a message from the stars, so I knew you were coming. I've got something exceptional to give you that ought to help you on your way. But that's for later. Okay. Right now, let's take care of that volcano problem, okay? Okay. Kakao! Okej, okay, wow. Vad händer nu? Okej, okay, det kommer lite sådana här. Lite noobs. Ska de hjälpa mig på något sätt, eller? Jag trodde vi skulle ut till vulkanen nu, men det skulle vi inte. Kakao! Excellent response time, Ravens. We got work to do. I'll brief you only once, so I want your full attention. Okej. Okay. Random. And it must be done just as quickly as possible. Got it? I should hope so. Let's move, Ravens. Follow me. Okay, nu följer vi efter honom. Eller jag är inte en Raven, men jag antar att jag ska. Eller kameran följer efter. Ja, de hoppar bara ner. Okej, okay, ja men. Eller finns det någon här? Nej. Ja, vi hoppar väl ner också då, antar jag. Wee! Okej.
Heave ho! Jaha, nu öppnar han upp den. Ja, just det. Där, här kunde vi gå innan, minns jag. Come on then. Eller, jag kommer ihåg det här stället. Vi är under trä. Alltså, vi är vid trädet nu, typ. Okej. Okay. Då går vi in hit. Där är han. Rafel, the Raven. Och hans barn eller något här. Är någonting här? Ja, det är något där, men... Jag antar att vi ska hitåt. Aye, aye, all right. Is everyone ready? Now, ravens, get to work. Vad ska de göra nu då? De sitter i ett träd. Okej. Okay. This won't take long. Jaha, de ska säkert få ner trädet eller så jag kan gå över eller någonting. Hmm, what in blazes? Det är Colorado. Ka-ka-ka! Oj, finished. Ka. Okej. Okay. Roger that, you can reach volcano now. Hmm. Intressant. Ooh, top notch, really. It would appear we can enter the volcano, dear boy. With luck, eh, Mario? I shouldn't delay another moment. The ancient treasures are calling me. Onward! Okej, okay, nu sticker vi då, antar jag. En hiss, typ då. That Koopa, what a maverick, charging into the volcano. He's bold, I'll give him that. Bold and certainly nuts. But enough about that. I want to give you that important item I was talking about. Here, take it. You have the Ultra Stone. A stone. Okay, well, no shit. Use it to ultra rank one of your party members. Hmm, ultra rank. Okay. That's an Ultra Stone. I found it a long time ago in the depths of the jungle. Now that you have this stone, when you find a super block, you can upgrade one of your party members from super rank to ultra rank. Strengthening the members of your party will be the key to your success, trust me. That's what the Star Spirit told me in a dream. Use it and prosper. I've got to go now. Over and out. Okej, okay, vänta lite bara. Okej, okay, sådär. Så nu kör vi då. Vad är det här borta då? Ja, just det, det var här. Ja, just det, det kommer jag ihåg. Ja, då hoppar vi upp. Ska vi se vad som händer. Okej. Okay. Ka-ka-ka! Okej. Okay. Vi kan gå här på. Så här kan vi göra. Okej. Okay. Ja, så kan man gå tillbaka som man vill. Okej. Okay. Så där har vi full heal. Gött. Ja, men då så. Då går vi väl in här då. Det här är vulkanen, hörni. Oj, här är någonting. Nej, en sån här. Identified as Mario. Alert, report to boss. Alert, alert. Retard alert. Nej, Mario alert. Kanske. Okej. Okay. I sense danger here. All adventurers are dangerous, though, so what of it? We must press on toward the glory of the unknown treasure. Okej, okay, hoppa du. Han klarar. Åh nej, hejdå. Han dog. Nej, skit, han lever. Ja! Yeah! What's wrong with this rock? It sank right into the lava. Ja, gör den. Vad är det här nere då? Inte så mycket. Vi får väl hoppa snabbt då. Wow, very hard, very hard. Den här sjunker inte, verkar inte som. Vad ska vi göra? Det är någonting som flyter där, men... Eller som... Plaskar eller någonting, men... det kom en plattform här. Okej. Okay. Det är lite platforming nu, alltså. Yeah, boy. Okej. Okay. Very hard platforming skills. Huh! Jag var lite för greedy där. Shit happens. Så gör vi. Jag ville hoppa lite tidigare, men det kunde man inte. Hur lång jumpar man? How to long jump? Okej, okay, så. Ah!
Såja, first strike, nice. Okej, vi byter vår sån här member till Gumbario. Och så tätlar vi den här skiten. Nu direkt så att vi inte... Så vi vet vad vi har förvänt oss liksom. Lava bubble, okej. This is a lava bubble, a fireball monster. Lava bubbles near live near lava. No shit. Max HP 9, attack power 4, defense power 0. They are obviously pretty hot, so you'll get hurt if you try to jump on them. They sometimes attack your friends, like me too. The power of that attack is 2. Because of their fiery nature, they fear snow and water. Okej. Okay. Då vet man ju, där kan man ändra igen eller? Det verkar sådär. Då tar vi ju sushi då. Och så kör vi så här. Nej, jag kan inte. Okej. Om vi kör väl en hammer då. Power smash kanske. Är det något så mycket? Ja, vi kör så bara. Se om det ens funkar med hammer. Jag vet faktiskt inte. Om det funkar. Okej. Okay. Åh, jag blockar. Nice. Ah. Nice. Eller borde jag säga ice. Även. Vi kör hammer igen på den här. Så han dör bara liksom. Vi har ganska mycket HP ändå. Eller damage menar jag. De här fire bubbles. Nu kör vi en squirt. Hold then tap A to power up. Okej. Okay. Åh nej. Gjorde jag fel? Jag vet inte hur man ska göra den riktigt. Jag har inte fattat det. Ah, ja. Så, gött. Där är den. Ja, jag vet inte om jag kommer hinna göra hela vulkanen i detta avsnitt. Vi får se. Det kan bli så att jag gör typ nästan hela, eller typ halva i detta avsnitt. Och då klipper jag. Så kommer ett nytt avsnitt börja sen. Vi får se. Alltså att jag spelar in allting i en sektion och så delar jag upp det sen i 2 avsnitt. Så kan det bli. Okej. Okay. Ah, skit. Vad är det här för något? En spiny eller någonting? Tror jag de heter. Vi byter väl igen och... Nej. Change member. Gumbario. Okej, okay, tätla. Spike top. Okej. Okay. This is a spike top. This is spike top. Okej. Okay. Spike tops have spikes on top. Duh. Oh no shit. Max HP 4, attack power 3, defense power 4. Oj. They're tough, just like buzzy beetles, and fire attacks don't affect them at all. But their defense power drops if you can flip them over. Okej. Okay. Så jag antar att ett hammarslag gör så att de flippas över då, eller något. Vi kör den här då. För då blir det på båda. Vi charger den, och boom! Oh yeah! Okej. Okay. Wow, båda, okej. Okay. Vi kör väl en till quick hammer då, antar jag. Det är ju ganska lätt att göra liksom. Så ja, nice. Ja. Gött. En ganska lätt fiende ändå, måste jag säga. Vi ska nog se om... Vad är det här? Okej, coins. Ah! I made first strike, men jag tror jag kommer ta damage, va? Ja. Det var kanske inte så bra egentligen. Okej, okay, men vi kör väl en... Alltså, eller nej, inte en jump. En hammer. Borde inte det göra 4 då? På dem? Nähä. Okej. Okay. Det är så den funkar. Funkar det här? Nej. It not work. Nej. Okej. Okay. Frågan är hur jag ska få över dem då, men det vet jag inte riktigt. Jag antar att jag får göra så, eller? Det borde ju funka. Okej, det är... Ja, visst. Nästan. ja, block. Blocka en på Facebook. kör väl en quick. Det borde ju göra damage på den andra också, i och för sig. Så det är väl bra. Det gjorde det inte. Ja. Kan jag döda honom? Alltså, jag vet inte. Bättre bara do nothing här egentligen, tror jag.
Jag kunde ju bytit, sa du för sig. Ja. Byter från honom nu till sushi. Nu ska vi se om det här funkar. Vi kör sushis först. Jag vill gärna, vänta, vi ska se vad det står här. Hold, then tap A to power up. But don't let it reach the edge. Ah, okej, okay, då är jag med. Ja, men okej, okay, ja, men det var ganska bra. Inte perfekt, men nästan. Så. Okej. Ja, jag har lite ont om HP nu, men så är det nu. Kan vi ta oss upp där på något sätt? Dit kan vi gå. Vad är det så? Kommer vi här? Okej, kan vi droppa av här typ? Typ, så här. Ja, det kan vi, men då vi droppar av där, så det gör ju inte så mycket. Vad händer om vi går ner hit då? Är det något speciellt här nu? Save block. Det är väl nice. Vi måste typ få någonting för att kunna ta sönder det blocket, tror jag. Här kan vi åka ner, då kommer vi hit. Oh shit. Nej! Nej, skit! Han dodgar mina attacker då. Nej. Okej, nu kör vi Quick Hammer. Två gånger, tror jag. Om vi kan det. Så ja. Man vill gärna få dö på de här ganska snabbt. Så, nice! Det var inte så himla svårt egentligen. Om man bara försökte lite. Så. Okej, nu kör vi ju en Quake Hammer på de här två. Så att de dör liksom. Så. Sen så kör vi. Nej. Tror inte vi kan göra någonting då, va? Eller kan vi change med en bet innan? Eller det är nog ingen som kan göra något för sig. Do nothing. Får vi ta den smällen där. Så kör vi en hammer. Nu borde jag ju försöka få lite liv på något sätt. Jag vet inte, jag har ju lite supershum så jag får nog använda dem, tror jag. Jag vet inte, finns det något annat sätt? Jag tror inte det liksom. Jag vet inte. Vi får väl... Nej, fel. Oj. Vi får bara ta en sån här typ, antar jag. Det är det enda jag kan tänka att... Det enda jag kan tänka mig egentligen. Oh shit, nej. Don't do it. Nej. Så, first strike, gött. Okej, de här är ganska mycket HP. Så vi kör en... Vi kör en power jump på den här, tror jag. Så. Sen kör vi en change member till Cooper. Eller Gumbaro kanske? Gumbaro kör. Och så får du köra en headbonk. Så dör den här. Så. Då är det bra nu. Får vi ta lite hits. Så. Dodgar den skiten. Nej, den kunde jag inte dodga. Okej, vi tar död på... på Piranha Planten först, tror jag. Eller... Jo, det gör vi. För den är jobbigast. Så. Bam. Okej. Då kör vi en... Charge, faktiskt. Så kan vi döda Piranha Planten nästa gång. Borde gå. Jag vet inte hur jag ska döda den, va? Jag vet inte. Aj, aj, aj. Jag har inte mycket HP nu. Vi byter. Så kör vi en headbonk. Så ja. Hur ska jag döda den här nu? Den har 4 HP. Vi kanske får köra upp en... Har jag inte någon sån här... Nej, här kanske jag tar kvar för sen. Hammer gör ju ingenting. Vi kan köra upp den här. Eller ska vi göra det? Vi kör Starstorm, eller vad heter den? Lika bra. Jag brukar inte göra det så ofta, så... Ja. Kan vi göra det nu, liksom?
Boom, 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 boom. Roast. Get ägd. Get wrecked. Okej. Sådär. Vi levelar ju snart upp, så... Eller snart och snart. Det är om ett tag egentligen. Vi testar hoppa upp här först innan vi gör någonting. Då kommer vi hit. Och då är vi här igen. Då savear vi igen, för jag vill... Inte dö, typ. Dit skulle man vilja gå upp egentligen, till den där. Men kan jag det? Det kanske är typ om man är så. Där. Huh. Oh. You got the fire shield badge. Makes the damage more takes from fire attacks go down by one. Den är faktiskt ganska bra. Borde nog ha på den just nu när vi är här inne. För det är ganska mycket sånt här liksom. Vad är den? Fire. Fire damage. Har två sådana här? Fire shield, var det den? Ja, det var den nog. Två stycken, då tar vi bort... Vad är det här? Vi tar bort... Quake Hammer. Och Power Smash, för den använder jag typ aldrig. Alltså vi ska bara på den nu egentligen, när vi är här inne. Det är det jag tänker. Så nu kör vi. Vi kör nog med en till Super Shroom. För jag vill ha HP. Jag vill inte vara nära att dö hela tiden, typ. Men kom igen nu. Det här är för skit. Ja. Då kör vi... jag vet inte. Vi kör en... En jump? Nej. Vet ni vad? Vi kör... vi kör en sån här igen. Starstorm. De är ganska bra ändå. För jag menar... Ja, jag vet inte. De är bra. De är ju 7 HP typ, så det är ju ganska mycket HP. Och sen så gör vi så här. Att vi kör en headbonk. Bam och bam. En HP kvar. Det där är störande. Men ja. Så är det. Då kör vi en... vi skulle kunna göra så faktiskt fokus. Det är lika bra att göra det typ. Känns som. Vi kommer ändå kunna göra så här sen. Headbonk! Bam! Klickar inte bara här för vi vill spara lite tid. Sådär. 4 starpoints. Gött, gött, gött! Okej. Okay. Då ska vi se vad som... Oj, oj, oj. Hör du? Bam! Nej! Kom hit då! Så ja, first strike. Okej. Okay. Okej, 2 sådana här bara. Det är ju ganska chill. Vi får väl köra en sån här då, tror jag. Ja, jag antar det. Och sen en... en sån, kanske. Bam! Aj. Jag borde ju på ett annat sätt komma på nu. Skit också. Jag har inte mycket HP kvar. Men vi försöker. Vi kör på den här. Bam. Bam. Så kör vi headbonk. Så den här dör då. Så ja. Ja, då kommer han försöka. Aj. 5 HP. 4 HP. Inte så bra, inte så bra. Vi kämpar på. Så. Alltså, jag skulle verkligen typ behöva min HP nu alltså. Skulle verkligen behöva det. Men det har vi inte. Så, ja. Där uppe har vi ett sånt där block. Kan vi komma upp dit på något sätt? Jag vet inte om vi kan det än. Jag tror inte vi kan det än. Vi får vänta med det lite. Här borta var det inte så mycket. Ska komma upp dit då. Seriöst, vad är det här för rum typ ens? Alltså, hur ska vi komma upp dit?
Det är ingen sprängbar vägg eller någonting. Det här var konstigt. Det är ett konstigt rum. Måste jag säga. Vi går väl tillbaka då antar jag. Weird. Ja. Vi kommer säkert få någonting så vi kan göra någonting där kanske. Jag vet inte. Vi kan ju dra upp här också tror jag. Eller? Gick inte det? Att man kunde typ dra hitåt. Vänta, va? Hur kommer jag dit ens? Jag var ju där uppe innan. Det vet jag ju. Ja, vi måste nog göra så. Just det. Bam. Och så flyger vi upp. Eller vi flyger ner. Eller vi, ja, vi åker på en sån här. Sen tror jag vi kan så här faktiskt. Om vi kör para-carry. Och hoppar upp här. Så kanske vi kan göra så. Kom igen, Mario. Nej. Gick inte. Ja. Då får vi väl strunta i den. Jag vet inte. Alltså det känns som att vi har missat någonting typ. Jag vet inte. Det känns som att det är någonting som vi har missat. Men vi får väl se det antar jag. Här är någonting. Lite eld här. Jag vet inte, vi kan göra det här faktiskt. Super Shroom. Jag har fått använda många sådana här nu. Och det är ju inte så bra egentligen men... Ja. Okej. Okay. Nu kör vi. Okej. Okay. Åh, en sån här. Gött. With this you can upgrade one of your party members. Which party member do you want to upgrade? He'll master multibonk and be able to headbonk consecutively. Okej, okay. He'll master fire shell to attack with a flaming shell. Alltså jag vet inte, jag tror jag ska köra, eller? Okej. Jag vet inte riktigt, jag tror jag kör en bar faktiskt. Do you want to upgrade this member? Yes. Wow, coolt. Yeah, Gumbar just is upgraded to ultra rank. Oh yeah. Gött, hur ser det ut då? Vänta, nej, fel. Så. Okej. Okay. Ja, med två prickar. Okay. Nu får vi gå tillbaka då. Det var ju ett ganska onödigt rum, känns det som. Men, ja. Alltså, jag vet inte riktigt. Vad gör vi, typ? Det är det jag undrar här.